Välkommen till den här föreläsningen om nutida kärnkraft. I det här avsnittet ska vi prata om reaktorfysik och neutrontransport. Vad är en fissionsreaktion? Fission är kluvning av tunga atomkärnor med hjälp av neutroner. I en fissionreaktion frigör extremt mycket energi man frigör strålning i olika former, man frigör också nya neutroner och man har också radioaktiva klyvningsprodukter. Huvudprincipen <trycklig> är kedjereaktionen. Man har en tyng atomkärna som bombarderas med en neutron. Om fission äger rum, man har två lättare atomkärnor som produceras och två till tre nya neutroner. Vissa av sådana neutroner kan absorberas i andra material, det heter infångning och ingenting mer händer med neutronerna. Och de andra neutronerna kan i sin tur leda till nya fissionreaktioner. Och uh, vissa av neutronerna kan också läcka ut från systemet och de antalet neutroner kan ge till nya infångningsreaktionerna eller nya fissionsreaktioner och så vidare. Målet är att producera lika många neutroner som behövs för att upprätthålla en konstant antal fissionsreaktioner över tid. Inte alla neutroner bidrar till fission Vissa neutroner kan läcka ut från systemet, andra reaktioner kan också äga rum. Dessutom, det finns vissa neutroner som har hög hastighet, De som produceras från fissioner har hög hastighet, ungefär 10 000 km per sekund. Men för att inducera nya fissionreaktioner måste man bromsa ner neutronerna till ungefär 2 km per sekund. Det menar att bromsning är nödvändigt för att få en kärnreaktor att fungera och för att bromsa neutroner man försöker att ha kollisioner av neutroner på andra atomkärnor så att de kan tappa energi efter en kollision. Idealt önskas perfekt balans av neutroner som produceras i fission och de som försvinner de kan försvinna via läckage via fissionreaktion eller andra infångningsreaktioner. För att bättre förstå fysiken uh, med en kedjereaktion är det bäst att tänka på neutroners energi. Om man har en fissionreaktion, man producerar nya neutroner som har en hög energi, De heter snabba neutroner, och man måste bromsa ner neutronerna till mycket lägre energi Det heter termiska neutroner. Då. Och vissa av de här termiska neutroner kan indusera nya funktionreaktioner. Det finns också en del parasitiska absorptioner. Det finns en del neutroner som försviner via infången i andra material. Och det finns också en del neutroner som försvinner från systemet via Og Detta definierar en neutroncykel. Ock för att karakterisera neutronde cycle, Buckman hat äh uh, beregna en multiplikationsfaktor som är er kvoten mellan antalet neutroner i en generation med antalet neutroner i föregående generationen. Man kommer tillbaka till neutronde cycle. Om skulle ha till exempel n fission reaction, om låt den cycle fungera en gång då man skulle få koeffektiv fissionsreaktion. Och därför, för att få perfekt balans, måste man ha koeffektiv 1, och man kallar detta kriticitet. Hur påverkar man kriticitet? Det finns många olika sätt att göra det. Det material som man använder för att bromsa ner neutronerna, den moderator, brenzle samansetningen, hvem kø Uran funder atretifem vi har i Brinsle. Storleken av reaktoren, storleken av brenzle kutsana og distansen melan brenzle kutsana. On at på en let vattenreaktor, har vi som moderator vatten, for brenzle samansetningen har vi ungefär tre procent i Uran funder

Man använder en quantitet som är relaterad till densiteten av neutroner eller neutroners städheten. Detta beror manga många variabler: positionen av neutronerna r, deras energi E, deras rikning omega, och tiden t. Och därför för att beskriva neutroners beteende måste man ha en beskrivning i en multidimensionell face space som beror av R, E, omega och T. Man ska försöka nu att beskriva på en kvantitativ sätt en balansekvation som gör att det är möjligt att beräkna den här neutronens densitet. Så man ska försöka att titta på Tits variations de neutrons densité. Si on va dire y a une tits variation, cest à qu'il y a un imbalance un entre différents processeurs processeurs qui consomment des neutrons et processeurs qui produisent des neutrons. Certains processeurs Lèvent-ils à, processeur à -processeur, euh, en variation dans le rume? R. Ou une variation dans l'énergie? E, eller en variation i riktningen omega av neutronerna. Så om man försöker att titta på de olika processerna, den första processen är faktiskt streaming, transporten av neutroner. Så om man tittar på en punkt R i systemet, det ska vara en transport av neutroner från punkten R till andra platser i systemet. Det är därför en förlust av neutroner i punkt R.

neutroner och naturligtvis fissionsreaktioner producerar 2 till tre neutroner. Det finns också en liten del av neutronerna som producerar lite senare än fissionsreaktionen och de kallas för fördröjda neutroner. Om man skulle nu försöka skriva alla sådana processer och försöka att skriva ner en ekvation man skulle få

Därför behöver man speciella modelleringstekniker för att modellera transporten av neutroner för att lösa transportekvationen. Mm. Detta är för att veta hur man laddar en härd och uppnå kriticitet. På den här bilden ser man en reaktorhärd under laddning. Man ser tryckkärlen som är öppet och som är fylld med vatten och i botten av tryckkällan finns reaktorhärden. Ovanpå härden har vi i gul en maskin som används för att ladda härden med bränsle. Och ungefär en tredjedel till en fjärdedel av härden byts med nya bränsle och för resten man använder man äldre bränsle. bränsle, som har varit i reaktorn redan för ett, två till tre år. Det finns därför ganska många olika kombinationer av bränslepatroner man kan ha i en härd och man måste beräkna i förväg den bästa kombinationen så man kan äh, ha en viss tid för reaktoren att vara i drift och ha också vissa säkerhetsmarginaler när reaktorn körs.

Uh, 235. Uh, Så so en PVR använder ungefär 3 i Uran-235 uh, och därför har vi ungefär 97 av Uran-238. Om man tittar lite mer specifikt till 100 uh, tunga atomkärnor, man skulle då få 3 av Uran-235 och 97 av Uran-238. För Uran-238, två av äh, de Uran-238 atomkärnorna skall konverteras till Plutonium och man har därför kvar efter hela livslängden för en kärnbränsle ungefär 95 äh, atomkärnor i Uran-238. För Uran-235, två av de tre används för fissionreaktioner. och dessutom använder en av de två plutoniumatomkärnor som man producerade i fission och därför har vi totalt tre fissionreaktioner. Två som kommer från uh, Uran-235 och en som kommer från Plutonium. Och därför har vi kvar ett atomkärna för Uran-235 en för plutonium och man producerar två klyvningsprodukter per fission därför sex stycken fissionsprodukter. Man behöver också garantera att reaktorn körs optimalt. Här har vi en bild igen av en reaktorhärd. Man kan jämföra detta med en, en vaffel på en vaffel brukar man ha lite sult och lite grädde Uh, Sylt kan motsvara höga temperaturer i härden, grädde kan motsvara låg temperatur i härden och i det här fallet på vänstra sidan av bilden ser man att man har en väldigt ojämn temperaturfördelning i härden. Och det är inte någonting som man vill ha, man vill ha en väldigt jämn temperaturfördelning i härden så att hela härden kan köras på en mycket högre effekt. Man måste också garantera att reaktorn är säker när incidenter inträffar. Om man har till exempel en störning i reaktorn, då ska vi få en ändring i reaktoreffekten och man måste ha en återkopplingmekanism som gör att den här ändringen i reaktoreffekten kompenserar delvis eller helt den här störning som vi har haft i härden. Det finns olika typer av återkopplingmekanismer. Det kan vara aktiva återkopplingsmekanismer, en säkerhetssystem som kommer i drift eller reaktoroperatorn som gör någonting i härden. Och man kan också ha inbyggt återkopplingsmekanismer, fysiken som per automatik kompenserar för störningarna. Man behöver också beräkna neutroners beteende för att vara säker på att man kan bibehålla kontrollen av reaktorn. Här har vi tyvärr ett exempel när man kunde inte bibehålla kontrollen av reaktorn. Detta är Tjernobyls kärnkraftverk i Ukraina. Då man hade uh, mycket effekt som producerades på väldigt kort tid och vatten i systemet uh, blev plötsligt ånga trycket var så högt, man fick en ång explosion och uh, en svår avari då. I den första avsnitt har vi nämnt att kärnreaktorerna är multifysiksystemer. Det finns en koppling som är väldigt tight mellan transport av neutroner och värmeöverföring och värmetransport. I det här avsnitt har vi pratat om transport av neutroner och okay, i nästa avsnitt ska vi fokusera lite mer om värmeöverföring och transport. Det kallas för termohydraulik.